Hej allesammans, varmt välkomna ska ni vara till denna premiärsändning av Bingolotto Express. Vi kommer dra igång om ungefär 5 minuter. Men jag vill bara passa på nu innan vi drar igång och säga hej till er. André heter jag och det är jag som kommer guida er när vi väl drar igång. För att vara med här så kommer du behöva ha en lott. Och för att köpa din lott så behöver du ha ett spelkonto. Och har du inte det så hinner du fortfarande skaffa det på köp lott-knappen här nedan. Det är också där du skaffar din lott. Har du redan köpt lott så ser du hur många du har under köp lott-knappen. Och de lotterna de kommer fram per automatik sen när vi drar igång ettans bingo. Så har du en lott kan du bara luta dig tillbaka så kommer allting rulla på lugnt och försiktigt för dig. Vi har redan nu också öppnat upp våran chatt och jag ser att det är flera av er som har hittat till den. Den hittar ni på de 2 pratbubblorna uppe till höger. Och är ni lite nyfikna på hur det ser ut sen när vi är igång och hur det ser ut om man har flera lotter och hur det fungerar och sådär. Då har vi en liten länk. Det står hur funkar det? Tryck här. Om ni trycker där så får ni en liten instruktionsfilm. Både om hur det ser ut med lotter men också vart ni hittar vår autodutt och sånt där. Kul att se att ni är aktiva i chatten. Jag följer er och så ses vi bara om 4 minuter och 40 sekunder när vi drar igång premiäravsnittet av Bingolotto Express. Varmt välkomna!